Hur tänkte du då när du gick vidare till kvaltävlingen? Men först gäller det att vara, man måste njuta av tillfället och bli glad. Man måste ju tänka, vad behöver jag för att genomföra den här kvalet eller tävlingen? Liksom. Mm. Så mycket handlar ju om logistik, så här, vilken utrustning behöver jag? Och när man väl har tränat några gånger, då känner man ju direkt att den här utrustningen behöver jag för att genomföra den här tävlingen. Men sen är det också viktigt att man tränar på mäta grönsakerna, att man har en nära dialog med sin grönsaksodlare eller leverantör. Att jag vill att den här moroten ska vara i den här storleken för att göra rätten perfekt och träningarna perfekt också. Man vill inte ha med sig för mycket mat in heller. Nej, så det tar ju en jäkla massa tid. Ja, ska du skala 10 potatisar fast det kanske räcker med att skala 2 potatisar. Det är ju sånt som är tidskrävande och sånt där. Men nu får man ju också förbereda mycket av sin mat innan kvalet. Mm. Men då gäller det också att avsluta på den tiden man har på sig. Så man vill ändå ha nylagad mat. Det kommer ju alltid vara godast. Hur tänkte du själv när du liksom, nu är jag vidare till att få laga upp min rätt. Ja. Liksom. Det är ju stort ju. Ja, verkligen. Ja, man är duktigt nervös. Ja, men jag började väl på papper. Lista upp allting. Vad jag skulle ta med mig i råvaror, material och sen själva körschemat då. Ja, precis. Och precis som du säger så försökte man ju arbeta bort så mycket onödigt som möjligt och tajta ihop det så att det var Men både i råvaror och utrustning. Min fru fick ju sitta med timer liksom och titta. Och hon satt ju och tittade hela tiden när man jobbade också. Fler fisk. Ja. Man tittar det egentligen liksom. Ja, men precis, det är viktigt. Och kan jag göra det snabbare och så tränar man bara på att filea fisken och så att man gör det på så snabbt och bra man bara kan. Ja, men ofta behöver man kanske inte träna på en heltidsträning hela tiden. Man kanske bara tränar på att lägga maten på tallrik och lång tid tar det. Eller som du säger, filea fisken. För då upptäcker man ju också att man kanske bara behöver 400 gram potatis istället för 600. Ja, och de där små delarna gör ju mycket i slutändan. Det gäller ju att vara tajt organiserat. Sen också att man har kanske ättika och socker eller salt och sånt uppvägt för alla sina diskar. Så istället för att ta med sig en flaska av något och ett decilitermått, du får ju ta med det färdigt uppvägt. Ja, man tjänar ju otroligt mycket tid på det. Ja, verkligen. Alltså, det är ju sån logistik man lär sig med tiden också. Så är det ju flera gånger man skickar in. Men sånt är viktigt att tänka på. Så hur kan jag kapa tiden så det blir snabbare? Och jag kan lägga, det handlar ju också om att kapa tid för att lägga mer fokus på att göra såsen kanske lite godare och ge lite mer kärlek till själva råvaran. Men hade du mycket utrustning med dig? Alltså jag tror i början när man, första gången man skulle laga upp, då hade man ju hur mycket utrustning som helst. Men sen gillar jag att skala ner den utrustningen man verkligen behöver. Mm. Och ha en lista på, det här behöver jag verkligen och inte ta med mig mer heller. För då blir det så stökigt med för mycket. Sen att man organiserar sin stickvagn också med att ha sina knivar snyggt på ett bläck. Man kanske har palett och slickepottar och vispar också på ett bläck snyggt raddat istället för att ha det i en 1-6 med bara blandat med grejer. För det har alla kastruller och all din utrustning organiserat snyggt, överskådligt, då kommer du kommer spara mycket mer tid. Men också att din komi som förmodligen kommer diska din utrustning vet exakt vart den här slickepotten eller kniven eller paletten ska ligga. Så jag tror man kommer spara mycket tid på det. Och sen när man väl skalar ner sin utrustning med kastrull och så, det ska ju ändå få plats på en burvagn också. Ja, precis. Så du kan inte ha med dig för mycket saker heller. Så du kan spara tid, sen ska du få plats på burvagnen. Men sen ser det ju också mycket snyggare ut i köket när du kommer in organiserat för dem som... Du blir ändå bedömd på metod och hur du jobbar i köket. Mm. Och det är ändå viktiga poäng att hämta hem. Alltså. Ja, är det ordning och reda så blir det ju lättare att tänka. Liksom, och... Mycket roligare så för juryn att kolla på också, men shit, den här killen har koll liksom. Man är vass i huvudet då. Ja, verkligen.